ครับVem ger mig 450? 450, han var först, då ger du 500. 470, 480 och 500 och 510. 520 och 530. Och 550 och 560. 550 000 kronor! Ska du ge mig 560? 550 000 kronor, är det någon mer som ska vara med? 550? 550 000 kronor, hör ni vänner, 550? 560, 570, 580, 570, 600. Det var där jag ville börja. Och 610. Och 620. Och 620. Och 630. Och 650 är du med. Och 660. Det här är en traktor på långt, långt, långt över miljonen grabbar. 650 000 kronor ligger här och 660. 650 000 kronor! 660. 670. 680. Ni är ju i alla fall två. Vad har de här priset? Eller två och en halv. Eller ska vi säga tre? Vad hade 670 där, ja. Ni får inte prata för mycket för du vet ordet. 680. 685. Då är din 5000 kvar. 680 000 kronor är värt 685. Då ger du 700. Då är det klart. 710. 700 000 kronor är värst än så länge. 700. Och då sen ska vi sälja dubbelmontagerna därefter traktorn. Och sen tar vi kompaktlastaren. Men 700 000 kronor. 710. 700 000 första. 700 000 andra. Gratulerar, 700.